Dagens text är hämtas från Lukas evangeliet 1, verserna 46 till och med 55. Maria sade, min själ prisar Herrens storhet, min ande jublar över Gud, min frälsare. Han har vänt sin blick till sin ringa tjänarinna. Från denna stund skall alla släkten prisa mig salig. Stora ting låter den mäktige ske med mig, hans namn är heligt. Och hans förbarmande med dem som fruktar honom varar från släkte till släkte. Han gör mäktiga verk med sin arm. Han skingrar dem som har övermodiga planer. Han störtar härskare från deras troner och han upphöjer de ringa. Hungriga mättar han med sina gåvor och rika skickar han tomhänta bort. Han tar sig an sin tjänare Israel och håller sitt löfte till våra fäder att förbarma sig över Abraham och hans barn till evig tid. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Söndagar i rad har två kvinnor, eller unga flickor, haft huvudrollen. I söndags var det Lucia. Och legenden om henne är en fantastisk och samtidigt en sorglig berättelse. Hon skulle giftas bort, men hon hade andra planer och vägrade. Hon hade vigt sitt liv till Gud. Och det varken kunde eller ville hon göra avkall på. Straffet blev hårt. Och det röda bandet som våra lucior har om midjan är symbolen för blodet. Hon led martyrdöden för sin tro. Och berättelsen om hennes styrka och mod att leva efter sitt hjärta lever vidare. Och det berättas varje år den 13 december. Idag på fjärde advent står Maria i centrum. Och Lucia och Maria har mycket gemensamt. Maria är den mest kända kvinnan i historien och hennes namn är ett av de vanligaste namnen även i vårt land.
Maria blev Jesu mor och levde för länge sedan. Men hon har mycket gemensamt med alla kvinnor på vår jorden. Hon bor hemma hos far och mor, drömmer om en framtid med familj och barn. Men hon är också väldigt olik alla andra kvinnor. Hon får ett uppdrag av Gud som ingen annan kan få. Hon får uppdraget att föda Guds son, Jesus. Och helt plötsligt krossas drömmen om familj och barn, i alla fall som den var tänkt. Även detta delar hon med många andra kvinnor. Krossade drömmar. När ängeln står i dörren och ger henne Guds uppdrag vet vi inte hur lång betänketid hon fick. Men helt klart riskerar hon att skämma ut sig. Och inte bara sig själv, utan också sin familj och sin släkt. Men ibland måste man följa sin övertygelse, oavsett vad andra kommer att tycka. Maria blir genom sitt ja vårt föredöme i tre avseenden. Det första, hon lyssnar när Gud talar. Det andra, hon tar emot det uppdrag hon får. Det var modigt gjort, trots att hon inte visste hur livet skulle bli. Det tredje, hon vet och känner att Gud vill henne väl. Även när hon inte förstår vad som väntar. Maria känner väldigt stor tillit till Gud. Och hon lägger sitt liv i hans famn. Så Maria är nog den modigaste människa som har funnits. Även om vi inte får samma uppdrag av Gud att föda hans son, så får vi också lägga våra liv i Guds famn. Och vi får också lita på att han tar hand om oss och våra liv. Amen. Thank you.
Livets Gud, du som valde en vanlig kvinna till att bära barnet som räddar världen. Du som bjuder oss till att bära dig i hjärtat. Tack Gud för Maria och för hennes föredöme. Tack för hennes mod och hennes starka vilja. Tack för att hon inte vek undan för världens motstånd. Vi ber om samma kraft för oss som är människor i dagens värld. Hjälp oss att leva i inspirationen från hennes uthållighet och styrka när vi tar plats i de utmaningar som du ger oss i vår tid. Gud, tack för att du håller dina löften och förbarmar dig över oss. Tack för att du hör vår bön. Amen. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, ge oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.